Kör! Då har starten gått och nummer 1 Lindsbergs som är det som leder. Andra häst nummer 2. Som är Atlas. 3D3 tre Mr Muffin. Sen har vi efter lite yt ytterligare lucka då Kort galopp för den hästen, nummer fyra Florian 2. Och längre bak äh, hästarna fem Hasselbos Komet Astor 2 Björklunds Lotus Blom. Men i ledningen Fram i första kurvan där är nummer 1 Lindsbergs Trolla. Det är fortfarande 20-30 meter ner till äh, Nummer 2 Atlas och Mr Muffin nästa häst, häst nummer 3. Sen ser vi som fjärde nummer 4 Florian 2, Hasselbos Komet. Nummer 6 Astor 2 och Björklunds Lotus det som avslutar. Då har vi dem på väg fram till 500 meter Klass 2 handlar om kategori A. är på några hästar. Och eh, närmar sig ledaren det gör nummer 2 Atlas 3 Mr Muffin men fortfarande är det Lindbergs Trolla nummer 1 som eh, är längre. Diskvalificerad nummer 4 Florian 2 med Kajsa Åström. Så är det nog tre hästar i bredd här eh, med eh, i mitten Nummer 2 Atlas möjligen på väg ner på innerspår. Tar då det spåret utav Nummer 1 Lindsbergs Trolla. Tre Mr Muffin är snett utvändigt ledaren. Det luckar på 40 meter ner till Nummer 5 Hasselbos Komet. På utsidan 6 Astor 2. Som galopperar. Vi har sedan fyra Florian 2 och sju Björklunds Lotus Nummer två, Atlas i ledningen mitt i sista kurvan. Det är häst nummer tre, Mr Muffin som jämnt uppvaktar på utsidan. Och så är det lucka ner till tredje hästen, då nummer ett, Lindsbergs Trolla. Det är Emilia Ramstedt och Elin Wickman som är i täten. Nästan Atlas och Mr Muffin. Fortfarande nummer två Atlas, huvudet före, kanske en halv längd till tre Mr Muffin som kämpar på utsidan. Vi har dem fortfarande då. Nu är det så att Atlas väl sticker undan och skaffar sig någon längd samtidigt som Mr Muffin strular på lite med travet men hittar benen igen. Det har inte på något sätt varit någon galopp, men fortfarande två Atlas. Tre Mr Muffin. Längden ner till tredje hästen som är nummer sex, Astor 2. De närmar sig mållinjen. Mr Muffin kommer upp på utsidan, två Atlas galopperar. Det kommer att bli hårt i mål. Diskvalificerade nummer 5, Hasselbos komet med Jasper Rosdahl, nummer 6, Astor 2 med Kerstin Sahlin. Blommor, prisrosett till vinnande ekipage plus täcke.